Hejsan gott folk! Imorgon är det söndagen den 11 september och det är en viktig dag för alla. Rösta bort Socialdemokraterna och alla andra landsförrädarpartier. Rädda Sverige. Tänk inte på er själva egoistiskt utan tänk på era barn och barnbarn och landets framtid. Att jag är övertygad om att det är globalisterna som vill bestämma dagsordningen. Det råder ingen tvivel om, men för den sakens skull, rösta ändå. Och tack för att ni tittar, prenumerera, det är gratis och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Hej då!